Hej hej och välkomna till The Crew! Weho! Weho! Jag är inne i gaming. Ja. Det är hårt. Idag ska vi titta på när Softies håller på och deala med någon bil. Du håller på och pekar på den. Ja, exakt. Jag har en Challenger här som jag tänkte göra om till... Men jag kom på en sak. Mikrofonvolymen. Den har jag ändrat. Det har du, vad bra. Då ska jag ändra min också. Ja, jag har inte märkt att skillnad på dig. Nej, jag tror inte man gör det på Skype. Men nej, det tror inte jag heller. Den har gått ner till 30. Så, 80. Nu vart du lite högre här, kände ja, jag. Ja, vad bra! Vad var det jag gjorde? Så. Se, har jag någonting? Parts installed. Men alltså, du håller på att peta i garaget så håller jag på att rejsa på sand dunes. Så jag flyger så inte helvete. Okej. Okay. Nu ska jag gå ut här och sen ska jag gå bort till den här dirt. Det finns något ställe där man tunar dirtbilar. Ja. Så man kan ändra om den lite. Jag tror inte jag kommer så långt faktiskt i spelet. Jag är på level 3 bara. Jag är mest kört John King med dig. Ja, jag tror det är på level 10 faktiskt om det blir. Aha! Det är i New Yorker. Ja. Här ska det vara. Car dealer. Car tuner dirt där, ja. Fast travel. Oh! Jävlar vad jag kör! Nu kommer du hit, ja. Nu kommer du hit! Jag ska... Jag fast travelar till car dealer dirt. Jaha, du tror att tuner. du var 60 meter ifrån mig, stod det. Ja, men det kanske var när jag var så här, i luften emellan. Ja, jag tror det, för nu försvann du helt. Ja, nu är det nej här. Åh, det här, vad hette det där motocross-spelet? Man körde som Microsoft hade gjort. Ja, det var ju askul! I 3D, man körde på sand dunes. Ja. Det känns som det nu. Jag spelade så otroligt jäkla mycket, så intressant. Jag hade nog bara det spelet. Ja, jag hade demo på det. Jag körde hur länge som helst. Ja, jag med. Och man försökte slå rekord. Och jag gjorde Superman väldigt ofta, vet jag. Ja. Men jag kommer inte ihåg vad det heter. Alltså, färgen kostar 2000 bananer om man målar om bilen. Jag får åka till något land som har bananer så kan du bara sno dem. Ja, för jag har bara 4421 bananer. I vilket land kan man hitta bananer? Har vi någon som kan berätta det för oss? Not enough bucks. Nej, det var ingen som ville berätta var bananerna fanns. Nej. Vad synd. Jag trodde nästan det. Ja. Men ändra det här då. Det här är jag då med. Han är nog... På toa, tror jag. Ja, det kan det vara. Det här är ingen sand dune bil, det märker jag det. Men det går bra ändå. Oh, jäklar, vilken... Läpp! Lysna vill jag ju ha. Vilken läpp? Ja, jättestor läpp. Oj! Är det Mick Jagger-läpp? Got moves like Jagger. Ja! Det här har vi Venturit hundar på också. Nej, fina grejer. Jag tänker nog fel. Liv Tyler, Chris, vet han Tyler, ja. Bonnie Tyler. Nej, jag vet inte, men jag vet vem du menar. Ja, han har jättestora läppar, ett stort mun. Ja, hela munnen är ju jättestor. Den är enorm. Den här tyckte jag såg lite racy ut där. Köper vi den? Front fender, nej det fanns ingenting här. Fanns ingen rear. Skirts fanns. Yeah! Nej, det fanns bara en. Då tar vi den då. Most like Jagger! Most like Jagger! Rims! Rimjob! Nej du! Nej! Och jäklar va? Jättedyra fälgar. Sånt får du inte säga på våran YouTube-kanal. Nej, men det är ju det jag håller på med. Ja, jag vet! Nej, no, inte enough books. Inte 999 enough. Står att jag har de kostar 4,5. Åh, great drift, great brills fick jag nu. Great brills? Mm. Rear ring, kan jag byta den? Nej, jag har inga spapsis här kvar. Sa du rear ring? Rear wing. Ja, wing! Ska jag tro att det var en rear ring. Så, nu är jag klar. Nu går jag ut härifrån. Ditt fina bakåthål. Bakåthål? Det som sitter i baken. Ja! Rear ring. Ja, du menar så, är just det. Kofi Annan, menar du? Kofi Annan, ja. Titta på bilen här. Som vi fick höra i ett intro. Förra fredagen. Ja, så var det förra fredagen då? Ja. Det har jag missat faktiskt. Kofi Annan. Det måste jag se. Nu ska jag titta på direkt när vi har spelat in det här. Ja, gör det. Wee!
Jäklar vad rå det har varit. Oh, vilka lysen, varför? Är du som tutar? Jag tutar, ja. Ja, jag hörde dig när du tutar. Va? Varför tutar du hos mig för? Hörde du det där? Ja. Jag tutar på 1, 2, 3. Nej, inte du. Okej, okay, det kanske var någon annan då. Vad var det? Hellyset tänds ju när man tutar. Men jag skulle vilja ha hellyset på hela tiden. Vad sa du? Hellyset tänds när man tutar. Ja, det gör det. Ja, ja. Ja. Mm. Men jag skulle vilja ha det tänd hela tiden. Ja. För det är ju natt nu. Jaha, mina lysen släcks. Jaha, mina tänds. Okej. Okay. Nej, jag får inte joina dig. Du är jag ute där du inte har varit, kanske? Det är en... Jag ska titta. Det kan jag se på kartan. Jag ska titta. Åh, hej. Åh, hej. Zooma ut och zooma in. Det du... Jag har inte varit där, nej. Åk rakt söderut. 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 Och då blir det... Nej, nu är inte jag crew leader. Nej, det är jag det. För annars kunde jag sätta en waypoint åt dig. Jag sitter fast i... Jag kanske bara sladdar, jag vet inte. Ah, jag ser dig när jag zoomar in på dig. Ja, okej. Oh, där åkte du iväg någonstans. Nu rör du på dig. Ja, jag försöker så gott det går. Helt så här spikrakt söderut bara, så är du snart nere på en väg där jag har varit. Ja! Tittar jag på det, men då, jag kan, dit kan jag ju fast travela, måste jag kunna göra. Jag vet inte om man kan sätta ett waypoint eller om du kan åka dit. Jag kunde fast travela dit. Jaha! Så! 2 kilometer bort där. Ja, då kommer jag. Åt dit boll. Åt mitt boll. Åt ditt boll. Jag har en dirtbil nu. Dirt Challenger. En derp? Mm. Så jag hade ju gärna velat köpt lite fler grejer, men jag hade ju inte nog med pengar. Jag förstår. Det man kan göra, det är väl att typ göra uppdrag och såna här små uppdrag som finns längs vägarna. Jag tror man får lite pengar av dem. Så du ska köra fort och sånt, eller? Ja, precis, sådana, ja. Men det tror jag man får. Men jag vet inte hur mycket man får, men så, typ, så här, när du driftar och sånt, det får du så här 10-20 spänn för, så är det inte så mycket att ha. Hej, hej! Du kan ju faktiskt anlita någon som driftar åt dig. Som de gör med alla rollspel. Typ ja, de spelar åt mig så jag får pengar, ja. Så de grindar åt dig. Ja, precis. Ja, här var det sådana här sanddyner, ja. Mm, här är det jätteroligt. Ja, nu skulle man ha haft en sån här annan typ av bil. Boing. Det finns ju de här. Woo! De här det finns ju en som heter Perk, tror jag den heter. Aha. Det är en sån typ som du som du ska köra på andra med. Jaha. Sån Mad Max stil på bil. Ja, det snackar de förut, ja. Det fanns med taggar och sånt, eller vadå? Ja, precis, och sen stora så här galler för fönstren och jättestora däck och grejer. Jaha. Men de kan man inte låsa upp här tyvärr. Funkar din bil bra här, eller? Nej. Min sladdar väldigt mycket. Var ska vi någonstans? Nej, jag vet inte. Jag tänkte, kan vi kanske hoppa ut och testa ett uppdrag någonstans? Det skulle vi kunna göra. Vi kan dra till... Vi har ju Detroit och Chicago där uppdrag. Ja, Midwest har jag uppdrag. Ja, det har jag också. Jag har Station... Chicago, St. Louis. Står det väl? Ja, det står det. Okej, okay, jag har sådana skills bara. Jag har uppdrag uppe i... Detroit blir det, ja. Tre stycken. Du? Level 3 var du, va? Ja, precis. Jag har The Fix. Vart är den? Detroit. Detroit. Vart i Detroit? Söderut, längst ner. Okej, okay, då ska vi se om det är den här. The Fix. Ja. Ska vi prova den? För jag kan ju ta... Jag har play this mission, har jag. Ja, nu kör jag fast travel, så nu står jag vid den. Fast travel tar jag också, då. Nu ser jag hur länge vi ska ladda här. Nej, för jag tänkte, förut har det stått co-op. Ja, precis. Quick co-op. Nu stod det crew någonting. Här, crew co-op. Där kör vi på. Se vad som händer. Nu har jag... invitar dig, tror jag. Jaha, ja, jag invitar dig också. Tur, så. Ja, nu ska vi se vad som händer. Det här har inte vi provat förut. Mission is about to begin. Jag antar att det är vanliga race. Crew co-op, för det är lite mysigare. Oh. Ja. Åh, jag trodde det var i spel. Ja, jag med. Undrar, men då får vi resa ihop kanske. Hoppas det. Det hade ju varit lite kul. Nu är det en sekvens här. Ja, precis. Det där är ju en sån där typ lite dirt
sportigare bil, tror jag. Mm. Jo, men det är helt andra däck på dem där. Every last dollar. Nu ringer hunden, men den får vänta. Ja, den får vänta till efter race. Den där jeepen som stod där, sån har jag kört med en sån där krockbil. Det får man göra i ett uppdrag om man kör det här main mission. Mm. Jag har fortfarande uppdrag att köra i det. Men jag tror inte du kan köra dem. Nej. Du måste också trycka B. Ja, okej, ja, ja. Det tycker jag så. Bara ja, för att de går i efter... Den här var ju level 2 på till exempel för att få köra. Åh, nu har vi ju en superbil. Ja, nu är det dirtbil. Oh. Mm. Oh, yes. Och skäpligt sladd jag fick där. Ja, ja, men... Jag var inte direkt beredd på det där. Checkpoint. Och då säger man... Checkpoint. Det här kommer jag ihåg, den här banan. Jag kör den här ganska många gånger innan jag klarar den. Check yourself before you wreck yourself. Var det du tänkte på? Ja! Ja, okej, okay, då. Nu. Jag kan inte säga det, för jag börjar bara stamma när jag ska säga det. Check yourself. Ja, det är det man ska göra. Ja, men på fel ställe. Jaha. Ska man hinna i vatt i det här? Ah, det kommer den tredje plats, andra plats. Ja, det är väl... Är det flera varv på det här? Jag kommer inte ihåg. Vad långt bak du var? Ja, jag råkade sladda runt i första kurvan. Jag var ju inte alls beredd. Första vad? Svängen. Ja, okej. Okay. Tack. Oh, var nära där igen. Ja, jag var inte alls långt bort. Jag minns förra torsdagen. Wow! Ja, precis. Då var det väldigt mycket svängar. Ja. Krokig bana. Jag tror inte det här skulle vara lika roligt med tangentbordet faktiskt. Nej, oj nej. Jag har ju provat. Mm. Och det är det inte. Wow, där var det saken! Jäklar, jag tänkte gena i kurvan där, men där skulle man inte göra så, ja. Jag ligger först! Mm, jag ser det. Jag är i arsle på det. Jag kommer trea, bajs! Jag blev finsk, blev jag. Finsk? Etta? Finish. Jaha! Jag tror det kom etta. Och jäklar, vad en trasig bil. Ja. Brackaren var. Ja. Fick du guld? Faktiskt finska humor. Inte för alla. Inte för alla. Konstigt avsnitt. Ja, det är jättekonstigt. Var kom någon snubbe? Vad pratar du då? Ja, jag vet inte vem det. Låser med en ny mikrofon i alla fall. Mm. Faktiskt. Nu börjar min bil naga sig där, såg jag. Det verkar som att någon har lagt ner typ 1000 spänn på sin mikrofon. Ja, extra, ja. Mm. Ja, jo, det, men det hördes. Mm. Inte bara extra, utan Dual The Gaming extra. Rolig. You're making a name for yourself on the streets, boy. Så är det att vi byter tillbaka bilen. Nu har jag min vanliga blåa. Fast jag har inte min vanliga. Jag har inte den som jag hade nyss när vi började. Här du. Vad har jag för bil? Den lilla blåa. Ja, den hade jag ju inte. Nej, det hade du kanske inte där. Jag hade ju en svart. Buggla bugg. Jag har ju bara en bil. Ja, då har du. Men det är ju HQ är ju här, så jag kan... Ja, ja. Jag kan bara byta lite snabbt, för jag vill... Jag gjorde ju den nu, jag vill ju prova den. Jag kan se om vi har något mer uppdrag. Ja, gör det. Den ska vi ha. Ja. Den ska vi ha! Ja! tänkte du på hur mycket pengar du fick? Nej, det glömde jag bort. Det tänkte inte jag heller på, det hade varit kul att veta. Vi har en som heter A Little Nudge. Okej. Västerut, set waypoint. Se med. Den fick jag inte fast travela till. Man kanske bara får göra det då och då. Nej, det tror jag inte. Jag har gjort det fram och tillbaka flera gånger. Ja. Nu försvann du där. Jag drog. Jaha, du fast travel eller? Nej, jag körde. Jaha. För jag såg ditt namn och sen bara plopp, så var det borta. Okej. Okay. Nu har jag två waypoints, så jag går åt varsitt håll. Men jag gissar på att den ena är fel. Jag tar den orangea, för den har väl du satt ut. Ja. De blåa sätter mig ut själv. Det är crew leader som sätter ut orangea, vad jag vet. Ja, då är det min, ja. Och jäklar, ju 6,5 mil bort. 3,2 kilometer. För mig är det 6,3. Vart fan hamnade du då? Mil. 6,3, mer än 5. Jag var ju på HQ. Ja, var det nära där vi var nyss? Ja, hyfsat. Det var ju samma stad i alla fall. Du får så konstiga waypoints. Ja, nu har jag ju två med. Vänta, jag ska se om jag ser det så fast travelet. Sist vi körde på motorvägen i bonusavsnittet så... Då, ja, då fick du köra tillbaka in i stan och sen... Nej, jag bytte lane. Du bytte lane bara, just det. Där är ju UFO. Hej, hej! Där. Jag är inne.
Aj. Nu jäklar. Nu är han här någonstans. Ja, nu hör du mig. Piper. Där, ja då, det är jag. Här har vi ett flyg här till höger. Det här är jag flyger på förut, tror jag. Där, ja, det minns jag. Nu hade jag ju ingen fart där. Nej, det där. Det där krävs att göra som. Softies without a fart, det vet du fan ifall det finns. Nej, det tror jag inte jag. För då är han trasig. Ja. Testa flyger du med, det är ändå här. Ja, men jag körde in uppdraget. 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 Ja, jag kommer dit jag med. Jag måste bara flyga en gång. Skulle vi pausa förresten? Ja, efter flyget kan vi pausa. Okej, efter flyget. Men jag har fortfarande 6,3 mil kvar. Ja, det är här framme för mig. Jaha. Ja, men då ska jag ta bort min waypoint. Jag har om det är den tittar på. Det kan det vara. 6,3. Fortfarande mer än 5. Jättekonstigt. Det var varvstoppet. Ja, jag hörde exakt att det var det. Gjorde du det? Ja. Och nu fick jag... Någonting. Ser inte. Ja, bromsar. Det är convert to bucks. Och då fick jag 11 bucks. Nu fick jag någonting någonstans. Ja, det är inte en dollartecken. Det är ett B med två streck. Det är bucks. Bucks, det, ja. Det är inte dollar man har. Det är en annan typ av valuta. Då kan de hitta på vilka valutor som helst ju. Ja. Men då pausar jag lite här och så är vi snart tillbaka. Jajamän. Hej, då var vi tillbaka. Ja, och nu ska vi köra ett uppdrag här som vi får hitta. Crew co-op. Ja, yeah, tryck Y to open. Och sen A for accept. Då ska vi hålla reda på hur mycket bucks vi får här. Take down the raid truck. Ja, vi ska köra på den där, ja. Det låter bra. Hoppas vi får en sån här raid-bil. Hoppas det är det uppdraget. Hit them hard to wreck them. Nu var den där blåa bilen igen. Det såg ut som något snuskigt i den där korven. Den såg inte jag. Ja, det här är en riktig jäkla dirtbil. Den där! Porsche. Den var fin. Vi ska köra på den där. Ja! Jag tog den. Jo, den Porsche. Måste det vara. Okej, då ska vi krocka sönder skiten alltså. Ja. I like! Nej, jag vet inte. Det kanske en... Take down the raid truck! De här är lite lättare att köra med och få. Oh, inte klocka mig, Softies! Jag såg inte vart du var på väg. Ju förr man kraschar, oh, desto mer pengar får man. Liksom man får högre brons, silver, guld grej. Nu kör han egentligen, han är galen! Ja, han är livrädd. Vi ska ju puffa på han. Livrädd! Livrädd är han. Libro. Åh, han är Libro! Det känns tryggt. Wow! Åka synlighet! Tog han väg? Där. Ja, där. Här någonstans. Jag kraschade innan jag kom ut på vägen i alla fall, vet jag, när jag körde själv. Jag råkade få till honom. Oh, no! På sanddynerna. Oh, wow! De var ganska lätt att få upp på den här sidan i alla fall. Ja, de här är mycket lättare att köra med, de här bilarna. UFOs alltid lätt att få upp. Det är väl bra, eller? Ja, det är väldigt bra, är det. Om man är 13. Nej. Wow! Var det så? Är det flygplanet? Ja, det var det. Jag tror att du som flög över mig först. Nej, jag missade! Åh, jag träffade lite grann, fast jag körde förbi han. Vad sakta han körde där. Ja, där är det var du. Vart är han någonstans? Du ser på kartan. Där. Det går på tid, by the way. Ja. Jag spelar bara och sen ska vi krocka. Ja, nu jäklar! Ta han! Där ja! Snyggt han voltat! Jäklar vad han flög! Nu stannar han upp i luften. Oi! Så ja! Ska vi se. Bra jobbat! Tack så bra! Mission complete! Level 3! Level 4! Kom här nu! Guld! Det fick jag avgassystem! Level 2 avgassystem. Level 2, precis ja. Varför får jag... Ja, är det för att man har Forden? Eller är det för att jag hade Forden sist jag körde det här kanske? Kan jag få... Amazon? 1000 spänn fick jag. Jaha! 1004. Ja, jag glömde kolla vad jag skulle få. Det var rätt mycket. Det var mycket mer än vad jag trodde. Men nu kommer jag få en fel bil igen. Det är ju den som står här. Blåa. Ja. Ja, skumt alltså. Man kan trycka B två gånger så skippa alla sekvenser. Ja, jag vet inte, det var så snyggt så jag ville se det igen. Jaha.
Jaha, vad hittar vi på nu då? Hur lång tid har vi på oss i avsnittet? Vi har 6 minuter och 30 sekunder. Jag får väl ha den här bilen då? Ja, tycker jag. Men ta ett till uppdrag då. Ja, vi har ett till i Detroit där uppe där. Jag ska säga till tittarna också att det är UFO som väljer uppdrag. För om jag tar dem så kanske de är för höglevlade och då får inte han köra dem, tror jag. Ja, jag vet faktiskt inte. Hur är du fasttravlad någonstans? Ja, men jag kör bara en crew co-op. Ja, ja. The cops everywhere. Escape yes. The cops. Ja, den här var klarade jag direkt. Jag vet inte, det fick till det jättelätt. You can run but you can't hide. Där ser du ju också poängen vad du får för olika hur bra det går. Ja. 12 000 XP för level 1 och vad var det 1000 XP för level 3. Oj, eller, nu kommer de. Om du när du kommer in på bronsnivå. Vi ska eskortera någon. Ja, precis. UFOs eskorttjänst. Nej, vad fan! Men då har vi alltså en varsin att eskortera. Ja, det tror jag. Wow, där kom du! Jag fick ju ha min skitbil. Det här är en sån här dirtbil. Den går ju inte lika fort. Dual Gamings eskorttjänst. Jag vet inte hur jag ska köra, jävlar! Wrong way står det, men... Skulle vi någonstans? Complete? Mission complete! Va? Guld! Jag fick också guld. Va? Hur svårt var det där? Det var jättelätt, var det. Suspension part 1, ja, ja. Ja, så ska vi se hur mycket books vi får då. Getaway score. Jag fick... 1009. 1008. Fick du 1008? Ja. Jag fick 1009. Då fick du en book mer. Ja, en book. Vad lätt det var att tjäna pengar. Ja, det var det. Det är bara att köra den där om och om igen, så här jättelänge. Många gånger. Tror man får lika mycket varje gång? Ja, det tror jag. I owe you one. One man. One hell of a problem. One desire. One hemlig röst. Gissa i kommentarerna, vem är den hemliga rösten? Är det Valpskott? Är det Kimmy? Är det Softies? Är det farbror Sture? Är det Sture? Vad är det här för något? Eller vem kan det vara? Kimmy Power. Public, private. PvP-lobby. Det var någon som ringde med caller ID blocked här. Han... Varför svarade jag då? För det är ju dumt. Gjorde du det? Ja. Du invitade mig till någon PvP-event där. Ja. The crewmaster accepted your proposal. Mm, jag ja. Hörde på här. Waiting for answer. Players found 2 av 4. Jaha! Måste den hitta 4. PvP, det är 2 crews som ska... Battla, kanske köra på varandra. Det där vet jag inte vad det är, den har jag inte sett. Jag tror vi abortar den. Ja, hur gör man det? Det gjorde jag, tror jag, åt dig. Okej, nu tickar den ner där. Så, ja. Vi kan inte sitta och vänta på att 2 till kommer in. Nej, precis, search for PvP. Nej, men... Open abort. Så! Hade du en uppdrag förresten? Jag ska kolla. Vad är det här då? Jag har en... Här har vi level 1. Det lät ju lite... Jo, den där har kört, tror jag. Här kan man vinna 900 bucks kunde man vinna. Det står om man står på den. Ja, jag har The Duel har jag här. Okej. Okay. Den kan vi ta. Fast oj, där var du. Ja, invitar du mig? Jajamän, jag ska bara köra fram till den. Inva... Jag ska inva dig? Nej, crew co-op gick inte. Nej. Varför inte då för? Crew co-op. Nej, jag kan bara köra solo. No co-op for this mission, står det. Aha. Då men ta ett annat då. Ja, det, jag hade nog bara det. Tror jag grinsamt. Woo! Att jag hade... Och det här Detroit Station, för att den lägger en ikon på. Så kan man åka typ. Jag tror det. Det är en sån här tåg eller något sånt. Ja. Great Lakes, New York. Ja, vi kan ju inte hinna så mycket. Vi kan väl köra omkring lite. Ja, kommer du bort till mig då? Ja, ska se, där var du. Join! Den här är så jäkla bra i kurvan, den här bilen. Jo då? I svängarna. Ja, tack! Det var nära. Ta bort min waypoint. Ja, gör gärna det, för det står wrong way för mig hela tiden. Så. Ohoho! Snyggt där, Softies! Snyggt där, Softies. Jättekonstigt avsnitt. Ja, vad säger han i typ 105,6.
Din kajplats i Eten. Ja. 104,7. Din kajplats i Eten. Nej, inte 104,7. Det kan det inte vara. Det är ju Mix Megapol här. Ja, precis. Det är det här med. Kanske över hela landet i och för sig. Jag tror det är 105,6. Det är i alla fall... Nile City, ja. 105,6. Jag tror din bogplats har plats i Skinkberget. Din bogplats? I Skinkberget? Ja. Ska vi åka till Skinkberget? Ja, nu ska jag ta... Jag ser hur det ser ut, de har byggt upp ett helt berg av skinka. Ja. Människoskinkor eller grisskinka? Här ska jag in. Skinka. Grisens skärt. Det stämmer, det stämmer. Ja, grisens skärt, ja. Men ja, man säger ju skinka om människoarsle också. Oj! Ja, det var... Wow, det var du! Hej, hej! Smash 1000 objects fick jag nu någon achievement. När du körde på mig, du var den tusende grejen. Jag smashade in i dig och då fick du den. Ja. Jävla skit. Nej, du är inte efter mig, va? Jo då, jag försöker i alla fall. Läst gas i magen. Jo, det är ju sant. I och för sig. Tänkte se ifall du hinner med mig här i kurvorna. Jo, men jag håller... Svängarna menar du? Jag svängarna! Jag väntar lite då tills du... Asså? Handikapp. Ja, det är ju orättvist om jag ska börja 300 meter framför dig. Så är det alltid att kolla bakåt. Ja, nu ringer hunden här. Gör den! Och han är arg. Det hade ju varit lite kul när spelet kommer ut sen och köra något sånt, bara typ kull. Mm, precis. När hunden ringer, då lyssnar man. När hunden ringer så lyssnar man, ja. Ja, det är ju sant faktiskt. Jag skulle vilja be våra kära tittare att tumma upp för Softies fina video som han har gjort här. Mm. Tumma upp videon. Väldigt fin redigering jag har lagt in här med någon mystisk röst också. Ja, jättekonstigt. Ja. Mycket tidigare redigeringen. Glöm inte att kommentera. Så jag tycker att ni borde kolla in Dueliga med extra, där vår vän Figgen, som inte har dagens röst då. Eller har han där kanske, jag vet inte. Nej, ni får gissa. Ja, gissa bajset. Han gör ju videos också på YouTube. Ja, det gör han. Mm, så vill ni gå in och kolla på Dueliga med extra. Precis, där, oh, den kanalen får man inte missa. Det var bara det jag skulle säga. Som Dueliga Gaming, fast lite sämre. Glöm inte att trycka på tummen upp. Ja, det blir bra. Vi hörs imorgon i Minecraft. Det gör vi verkligen. I Minecraft. Hej, hej! Hej då!